Ers kunglig höghet, käre Håkon, herr landshövding, ärade gäster, kära skåningar. Jag vill särskilt vända mig till dem av er som kom till Ramlösa Hälsobrunn som flyktingar. Den stora samlingen åhörare var inte sena att rätta sin kronprinsessa när hon under torsdags eftermiddagen höll ett tal i just det Ramlösa Brunnspark med anledningen av avtäckandet av ett minnesmonument över flyktingmottagandet under andra världskriget. Men kronprinsessan var inte sen att skicka vidare passningen till sin far, kungen. Jag får göra som pappa, jag får komma igenom några år och säga det för er känslan. Du gick det betydligt smidigare när hon tillsammans med kronprins Håkon från Norge och skulptörerna bakom minnesmärket Ulla och Gustav Kreitz avtäckte monumentet. Jag tyckte att detta var helt fantastiskt. Jag är inte här från Helsingborg, så jag har åkt hit faktiskt. Och hon är ju helt... Jag fascineras av henne att hon kunde vara så spontan i sitt tal. Och hon fann sig bland publiken och hela det bit. Alltså, anammade det hela. Jag är finsk krigsbarn. Kom till Sverige som flykting 1942. Därför är det lätt att identifiera sig med de som kom söderifrån. Va? Man kan alltså... känna för att det alltid är någon som haft det värre än en själv, va? Därför känns det extra fint att ja, så många, så fin publik ställt upp här idag. Så okej, okay. Så jag vill vända mig till dem av er som kom till Hälsobrunn som flyktingar. Eller underbart. Helt underbart. Det är, hon lyfte hela föreställningen. Och bjuder verkligen på sig själv. Ja, det får man ju säga. Du påkallar hennes uppmärksamhet här i slutet. Jag fick ju kalla lite där på henne, för jag ville visa henne min lilla souvenir härifrån när jag var på bröllop i Stockholm. Så köpte jag denna nyckelringen och så tänkte jag, om jag visar denna får jag säkert se hennes. Fick du det då? Ja, det fick jag. Hon visade den på lite avstånd. Hon kramade mig. Hur var det då? Det var roligt. Kramades hon bra? Ja. Ska du också bli prinsessa när du blir stor? Nej. Det är inget för dig? Nej.